Ja, det er jo der. Ja. Hva? Du må ikke spørre, jo. Hva var det? Ser du klockan? Ja. Jag ser den inte. Full koll. Mm. Det är 30 kvar, tänker jag. Nu är du kvar när lampan tänds. Ja. Nyper 3 plus förbi vägskäl. 30. 5 vänster minus. 40. 3 höger plus. 40. Pass upp. 4 vänster över krön. Nyper 3 plus. Till krön. Till öppen 1 höger i vägskäl. 100.